Men det blir helt suddigt, vill säga. Varför är det så suddigt? För att den typ, jag vet inte. Ja, tydligen. Va? Ja, det verkar så nu. Den orange. Någon var det. Jag fiskar smartare. Nej. Jag gillar det Det inte. finns ganska smarta fiskar. Det var något sånt. En guldfisk hade typ 2 sekunder i minne. Nej. 2 sekunder. Jag vet du det. Har du pratat med honom? Jag frågade vad det hette hela tiden. Vad heter du? Christian. Vad heter du? Christian. Vad heter du? Christian. Ja, men de har inte utvecklat så mycket. De har ingen anledning till att ha det egentligen. De bara simma runt och äta.